Har ni förtidsröstat? Jag förtidsröstade. Stod i kön 2 timmar innan jag fick göra det. Hamnade i samma kö som en äldre kvinna bakom mig. En sån här som ville prata. Och jag vill inte prata. Jag vill bara vara för mig själv. Och hon bara malar på. Och sen så säger hon det här att ja, det är viktigt. Svårt att veta vad man ska rösta på. Det är det. Men det svåraste, det är bara man kommer ihåg att man tänker på vad man röstar bort för någonting. Och inte så mycket på vad man röstar på. Utan det viktigaste är att vilka man ser till så att de inte får makten. Om du förstår. Hon liksom fiskade lite grann. Och jag ville ju bara inte prata. Men sen tills så sa jag det. Att jag vill nog, men jag vet precis vad du menar. Absolut. Men jag tror att vi är sent ute. För det finns kvinnor i varje parti.